Okej, så den stora frågan är, ska man filma i 24 fps, 30 fps eller 60 fps på YouTube? Det är det vi ska försöka svara på idag. Mycket nöje. Okej, så 24 fps, det vill säga 24 bildrutor i sekunden, det är det mer cinematiska formatet och det är det som gör att en video ser cinematisk ut helt enkelt. Och det funkar, våra ögon luras väldigt enkelt av hur snabbt videobildrutorna uppdateras. Sen finns ju det här med 30 och 60 fps och det finns många som kan kritisera det och säga att det ser alldeles för snabbt ut. Det ser ut som att någon spolar fram videon. Som den här videon laddades upp i 60 fps och den kanske verkar väldigt snabb jämfört med mina andra videon. Det är mest för att jag ville bara visa som exempel hur annorlunda det kan kännas. Men faktum är att 60 fps är faktiskt mer realistisk. Det är mer som världen är. Våra ögon kan inte uppfatta saker snabbare än 60 fps som man säger så. Det är inte så att våra ögon känner av saker i bildrutor, men det känns mer naturligt faktiskt. Vi kan inte se rörelser röra sig fortare än 60 fps. Så frågan är, vilket ska man filma i? Här är grejen. Om ditt största bekymmer är vilken framerate du ska köra på, då har du väldigt enkelt eller så gör du väldigt felaktigt misstag. Du ska inte fokusera på framerate. Du gör så här. Du filmar en video i 24, 30, 60 fps. Den du tycker ser bäst ut, kör på det. Det finns inget rätt svar. Det finns framgångsrika YouTubers som kör på 24. Det finns framgångsrika YouTubers som kör på 60. Det har ingen betydelse. Likaså med upplösning. 4K, 1080p, 720p. Kör åtminstone 1080p. Då får du åtminstone gnällspikarna att hålla tyst. Men framförallt, fokusera inte så mycket på formatet. Fokusera på innehållet. Innehållet är allt. Innehållet är så viktigt att det bokstavligen inte har någon betydelse vilken hastighet du filmar i. Det var Tommy Starson. Allt jag hade för idag. På återseende. Vilken tid? Ja just det, klockan 7.